Är det sista stunden nu som ni är våra elever, som ni är varandras klasskompisar? Det är sista stunden ni är högstadieelever. Har ni hittat era föräldrar och nära och kära på läktarna? Hittar lite ögonkontakt med dem? Med varandra? Jag vill presentera för alla er närvarande Class of 2010. Okej. Tofsen till vänster. Och ingen tjuvstart nu. På 3. Är ni med? Ja, då var 1, 2, 3.